Så där. Ja, som ni hörde, mitt namn är alltså Gunnar Johansson. Jag kommer från Gimo kommun i Norduppland. Först vill jag tacka Anders Wall för att jag fick komma hit och vara huvudtalare på årets Anders Wall-föreläsning. Hoppas jag kan vara en inspirationskälla till de blivande entreprenörer som sitter här i lokalen. För de av er som inte känner till Gimo kommun kan jag berätta att den har en mycket spännande och attraktivt läge mitt emellan E4 och Östersjön. Och kommunen är kännetecknas av goda kommunikationer. Det är mycket bilar som far förbi. För att kanske locka en del av dessa att stanna till i kommunen och åka in så har vi nyligen investerat 150 000 kronor i en liten välkomstskylt vid infarten med texten. Gimo 16 P-platser i centrum. Tyvärr har vi de senaste decennierna haft en negativ inflyttningstrend. Det är många, framförallt ungdomar, som lämnar kommunen efter i bästa fall avslutad grund- och gymnasieskola. Lockad av den vibrerande stadspulsen i Tierp på Östhammar. Och kvar blir en åldrande befolkning samt de ungdomar som kanske inte har så goda förutsättningar att bli kommunala nettoskattebetalare. Det har till och med höjts röster att baserat på den förväntade demografiska profilen och de sjunkande resultaten i Gimo skola gör om stora delar av tätorten till ett kommunalt gruppboende. Men för att vända den här trenden har vi nyligen startat ett projekt som vi valt att kalla Hälften kvar. Och målsättningen med det här är att åtminstone hälften av kommunmedborgarna ska bo kvar på orten i slutet av innevarande mandatperiod. Vi har för övrigt lagt det här projektet i ett kommunalt bolag i syfte att minska allmänhetens insyn i verksamheten. Något som tyvärr har rönt en del negativ kritik, inte bara i tidningar utan även i massmedia. Men till dessa belackare vill jag säga följande. Om ingen ser vad man gör finns ingen anledning att dölja något. Ja, vi har också startat en liten arbetsgrupp för att staka ut en väg för Gimo framöver som heter Vision Gimo. Och i den här arbetsgruppen ingår chefen för Gimo tillväxtkontor. Två egenföretagare, varav en från näringslivet faktiskt. Samt en ungdomstränare i Gimo sportklubb som är känd för att vara lite av en visionär. Som gärna ligger med båda öronen mot rälsen. Och de kom fram till att vi måste försöka satsa på och förbättra just företagsklimatet. Därför utser vi varje år Gimo Entreprenör of the Year. Och i år gick priset till Gimo Sportcafé. Med motiveringen för ett lovvärt försök att starta upp ett trendigt näringsställe. Något som tyvärr gick i stöpet på grund av vikande kundunderlag och bristande kökshygien. Och priset mottogs vid en ceremoni i kommunhuset av en mycket glad och rörd konkursförvaltare. Men vi har väldigt mycket duktiga entreprenörer i Gimo kommun. Till exempel arbetslösa kvinnor i 60-årsåldern som har startat olika typer av present- och inredningsbutiker där de säljer handmålade servettringar och brevlådor till släktingar och vänner.
utan allt för stora förluster. Dessutom kan jag berätta så har vi byggt om gamla plywoodfabriken till Gimo Business Park. Det var något som väckte stort intresse i lokalpressen innan den lades ner. Och tanken är att det här ska vara Nordupplands ledande kluster för olika typer av spännande startups. Kanske till exempel en nanoteknologiföretag kan köra igång där i tanken. Och det här är något som vi tror och hoppas. Kanske med betoning på hoppas. Kommer att ge kommuninvånarna en kännbar illusion av framtidshopp. Ja, jag vill nu vända mig till Christian von Königsegg som vi snackade tidigare idag. Och jag vågar påstå att det vore en väldigt bra idé att förlägga delar av produktionen till just Gimo kommun. Det finns ett stort och starkt motorintresse bland ungdomarna. De bygger EPA-traktorer och trimmar Volvo-bilar och liknande. Jag inser förstås att det här är något som kräver en väl utvecklad infrastruktur i och med att det är ett högteknologiskt företag. Och där ligger vi långt framme i Gimo kommun. Vi satsar mycket på så kallad IT. Den långsiktiga målsättningen är att vi ska bokstavligt talat ligga och nosa på den högteknologiska frontlinjen. Och vi har nyligen grävt ner åtskilliga kilometer trådlöst bredband. I åkrar och gräsmattor runt om i kommunen. Och det här bredbandsnätet, Gimo Stadsnät, invigdes för en tid sedan med pompa och ståt. Och ett artistuppbåd bestående av tre begåvade Gimo-ungdomar. Den så kallade Gimo-kvartetten. Vilka spelade banjo och härmade olika typer av tamdjur. Ja, rent generellt så är Gimo kommun en väldigt bra plats att starta företag i och även att bo i. Och det är något som avspeglas i vår så kallade USP, Unique Selling Proposition. Vi har identifierat tre stycken. Den första är frisk luft, följt av stabil arbetslöshet. Samt slutligen stora öde strövområden. I många fall mitt i tätorten faktiskt. Och jag vågar påstå, flyttar man till Gimo får man mycket för pengarna. Villapriserna har sjunkit stadigt sedan slutet på 70-talet. Och denna gynnsamma utveckling visar inga tecken på att mattas. Ja, om Königsegg-fabriken skulle flytta till Gimo kommun så tror jag det skulle betyda mycket för ungdomarna. Det är viktigt att ungdomarna åtminstone får prova på ett riktigt jobb i väntan på att sjukersättningen tar över försörjningsbördan. Och det är viktigt att satsa på ungdomarna. Det har visat ur ett historiskt perspektiv att ungdomarna är framtidens vuxna. Ja, med inspiration av Anders Wall så har vi då tagit fram ett litet stipendium eller ett pris för att stimulera ungdomar att studera vidare, som vi kallar årets Gimo-student.
Och det går till en ung person, bördig från Gimo kommun, som visat framfötten inom det akademiska, framförallt inom just företagsekonomi. Och de får då en penninggåva på 3000 kronor. Samt en liten statyett, den så kallade Gimo-ugglan. Från bygdens ledande designbutik, China Import. Och ugglan är ju en klassisk urgammal symbol för universitet och högskolestudier. I år gick priset till en väldigt framåt ambitiös grabb ifrån Gimo som sökte in på ekonomprogrammet och tog sig ända till 14:e reservplats. Innan det tog stopp. Det är en kille som nu kommer att gå väldigt bra för framöver. Ja, slutligen så vill jag berätta då att vi hoppas få en högskola till kommunen så småningom. Framförallt kanske inom området entreprenörskap. Vi har redan haft lite samarbete med Uppsala universitet, framförallt den medicinska fakulteten. Det är nämligen så att Gimoborna är tydligen intressanta som forskningsobjekt. Framförallt för de som forskar inom genetik. Eftersom arvsmassan i kommunen är tämligen homogen. Då giftermål över kommungränserna fortfarande är ganska ovanligt. Vi gjorde för övrigt en liten inventering av antalet utomsocknesäktenskap de senaste 10 åren. Och kom fram till att dessa kunde räknas på ena handens 6 fingrar. Ja, det var väl det jag skulle berätta om våra satsningar på entreprenörskap. Så att om ni vill veta mer om detta så är ni välkomna till Gimo. Eller som vi säger, Gimo. Porten till södra Norduppland. Tack så mycket. Stort tack till Gunnar Johansson, eller får jag säga Erik Rolfhamre. Okej, det får du säga. Stor applåd till Erik Rolfhamre. Tack så mycket. Fantastisk insats. Tackar. Vi önskar lycka till i Gimo kommun. Tack så mycket.